Ofta kan man ha samma spinnrock som man spinner ull, kan man ha och spinna lin på. Jag sätter på spolen på spinnvingen. Där skruvar jag på trissan och den skruvas då på motsatt håll mot vad man är van att skruva på en skruv. Och då ser ni, för att den här ska sitta fast ordentligt så kommer jag vilja snurra den här åt höger. Alltså med sols. Så när jag spinner så spinner jag med sols. Ska jag sätta fast den. Och det här är ju en dubbeldriven spinnrock. Och det innebär att jag har ett snöre som går 2 varv runt. Jag kan sätta fast den där på. Och första varvet ska gå runt spolen och driva runt spolen. Och andra där går runt själva trissan på spinnvingen och får spinnvingen att snurra. Jag ser till att börja här med en liten hjälptråd. För att den ska sitta fast riktigt ordentligt så kan man göra ett litet extra halvslag så att den kommer att följa med när jag börjar spinna. Perfekt. Här har jag en liten krok till min hjälp. Med den kan jag ta ut det här hjälpsnöret. Nu ska jag ta och göra i ordning ett fiberfäste. Och vilket fiberfäste jag använder, det beror på hur långt lin jag har. Det fiberfäste jag ska använda nu, det är det här spiran eller tonformade fästet. Och det lämpar sig väldigt bra till ett långt lin. Och innan jag gör ordning fiberfästet så tar jag alltid och häcklar om mitt lin. Och då tycker jag det är utmärkt att ha ett förkläde, för då kan jag hjälpa till och hålla den på plats. Bara låta den kastas tvärs över. Sen brukar jag känna lite grann på mitt lin och se hur mjukt och lent det är. Om det känns väldigt, väldigt strävt, då kommer jag att vilja borsta det hårt. Men det här linet ser väldigt fint ut och det är mjukt. Jag känner det när jag tar det mot handen att det är ganska mjukt och skönt. Men jag tar ändå och borstar mitt lin. Det gjorde man exempelvis i Ångermanland och i södra Västerbotten. Och gamla linborstar ser ut på det här sättet. Här har vi 3 stycken gamla linborstar som är gjorda av svinborst. Men man kan lika väl använda till exempel en skurborste. Och jag ser till att jag har ett ordentligt grepp. Och eftersom det här linet är så mjukt som jag har nu så tar jag bara och borstar det i luften. Det som är bra, det är att man får bort skävor om det råkar finnas någonting kvar. Vi får också bort små dammpartiklar och det är ju bra för min hälsa. Det här var då ett långt lin och då kommer jag göra en solfjäder. Och då är det återigen väldigt bra att ha ett förkläde. Och eftersom fibrerna i en sån här bunt har lite olika längd så kommer jag vika ner en bit. Och jag bedömer hur fibrerna ligger i den här bunten, hur mycket jag viker ner. Viker jag ner för liten bit, då kommer inte alla mina fibrer sitta åt. Så att jag viker ner en ganska stor bit här nedanför. Så. Och nu ska jag börja med att göra en solfjäder. Och det ska jag göra ett tunt lager. Ska vara som sockervadd. Och det som är viktigt när jag håller i lintågerna, eller linfibrerna, det är att jag hela tiden jobbar i sidled så att man inte råkar dra ut fibrerna. Alltså jag har inget motstånd här för jag jobbar hela tiden i sidled med fibrerna. Fram och tillbaka, och ju tunnare jag vågar göra det, desto lättare kommer det gå att spinna efteråt. Jag drar ingenting, det är som att fibrerna får falla ut av sig själv. Jag jobbar väldigt lätt med handen hela tiden. Så,
Här uppe kan jag bara sära lite grann på det. Lite mera. Då. Sen tar jag mitt fiberfäste. Och så ska jag se var jag ska knyta fast det någonstans så att jag ska få en bra höjd när jag spinner. Och då vill jag vara 5-6 centimeter nedanför fästet. Så här blir det en bra höjd för mig att knyta. Och det är viktigt att jag har lite koll på var fibrerna slutar i bunten. För här uppe så är det ju inte, alla fibrer är ju inte lika långa så att de går upp i toppen. Så jag får inte knyta för långt ner på den här. Så tar jag bara drar den runt. Det ska bli som en julgran. Sen behöver jag ha ett snöre att knyta med. Eller ett band tycker jag är väldigt bra. Jag tycker det är skönt att ha ett linneband. Bomullsband går jättebra. Ett material där linet kan glida mot. Och då är jag lite mån om att jag knyter fast här ganska hårt. Så knyter jag fast här. 2 stycken halvslag. Sen ska jag låta det här bandet gå runt om. Och här rullar jag på det ganska löst. Och sen på slutet så antingen om man har bara ett band så knyter man fast det här. Eller så har man använt en rocksticka eller en stryksticka, ett annat namn för den. Och då kan man bara knipa fast linet här i, inte linet, rockstickan. Så bara sätter jag fast den här över. Går att använda vad som helst. En glasspinne går också bra att använda. Eller en nålbindningsnål eller en brevkniv. Men jag tycker det är kul att jobba med fina redskap. Då är det dags att spinna från den här julgranen som jag har gjort i ordning. Jag kommer ta tag i några av de här lösa fibrerna. Och sen så när jag börjar snurra på hjulet så kommer de här börja att vira in sig i min hjälptråd. Det är med vänster hand som jag kommer dra ner fibrerna och det är med höger hand som jag styr själva snodden på garnet. Och tidigare när man våtspann då använde man ofta saliv, men som man alltså spottade på fingrarna eller stoppade fingrarna i munnen. Men eftersom inte det är så bra för hälsan så har jag istället satt fast en liten kopp här. Och i den så har jag ett linfröavkok. Det är alltså en näve linfrön som jag har kokat i 1/2 liter vatten och låtit koka upp och stå i 4-5 minuter. Och den ska vara lite slimmig i konsistensen för då kommer det gå lättast att spinna. Nu ska jag göra ett annat fiberfäste och jag ska använda det platta fiberfästet. Eller linblad kallas det också ibland. Ska häckla om linet. Och tycker man det är jobbigt att ha det mellan knäna så kan man också ta en fotstöd. När jag ska jobba med det platta fiberfästet så tar jag och veckar linet. Och sen så tar jag och kniper åt det. Sådär. Återigen är det ju viktigt att jag placerar linet så att jag är säker på att jag får med så många fibrer som möjligt. Så att jag låter det vara en svans. Och då får man ju se så man får en bra arbetshöjd. Och jag tycker att här hamnar det bra för mig. När jag jobbar med det platta fiberfästet, när jag börjar spinna så tar jag lite fibrer på sidan av det här, av linet. Genom att väcka linet så kan man ju säga att jag bryter sönder linfibrerna på några ställen och där kommer de göra lättare att de tar tag i varandra när jag spinner. Så man skulle kunna säga att jag ökar vidhäftningsförmågan i och med det.
Om man har ett kortare lin som är kring 50-55 cm långt så lämpar sig den här typen av fiberfäste väldigt bra. Det kan också se ut så här som en fågelbo. Och det finns också tällda väldigt vackra korta fiberfästen. Och den här metoden brukar jag kalla för U-metoden. Och det här kan man jobba med antingen i förklädet eller på bordet. Och det är lite grann en vanesak vilket man föredrar. Jag drar ut lite fibrer. Där korta. Sen kan man om man vill spotta lite grann på handflatan bara så att man får första varvet att sitta åt. Första varvet kan jag behöva hjälpa till med mina fingrar. Så rullar jag på. Och röra så lite som möjligt i fibrerna utan låta dem själva ta tag i varandra. Nu när jag ska börja spinna så tar jag tag med tråden från mitten på fiberfästet. Sen är det samma sak som gäller i alla. Att vill jag få en jämn fin tråd så ska jag se till att fibrerna är sträckta när snodden bildas. Tycker man att fiberfästet kommer för långt upp, då kan man faktiskt ta det lite granna i knät. Eller om man spinner länge och känner att man behöver variera sin arbetsställning. Vi har det gråare linet som var bättre, längre fibrer och framförallt det var bättre rötat, så det var mjukare fibrer, vilket gör att jag kan göra en tunnare, jämnare tråd. Det gröna här, det är lite underrötat, så skävorna sitter mera fast i fibrerna och det gör att tråden blir lite mera yvig och det blir också att jag spinner en lite tjockare tråd. Så grovleken på tråden får jag lite grann anpassa till fibrerna som jag har tillgång till. Då ska jag ta och göra U-metoden, men den här gången så håller jag till på bordet när jag gör det. En del tycker att det är lättare. Om man inte har något fiberfäste så kan man också spinna en tråd utan fiberfäste och ha det fastsatt i midjan. Och man kan antingen sätta fast det på en gång, så där. Eller man kan lägga in det i en handduk. Jag tänkte jag skulle ta. Det blir en liten ficka här som jag kan ta mitt lin ifrån. Det här är en metod som egentligen repslageri använder sig av. Och det här lämpar sig väldigt bra för om man vill göra lite tjockare garner. För det blir en liten skillnad på tråden när man spinner på det här sättet. Och det är att tråden fibrerna kommer komma dubbelvikta in i tråden. Nu tänkte jag att jag skulle spinna upp de här fina blånorna som blev över från att jag gjorde ordning fiberhuvudet. Och jag kan ju spinna dem precis som de är, men jag ska sätta dem på en härkull eller ett kort fiberfäste. Den här är gjord efter gammalt och det här är nytillverkad. Jag tänker använda den här för den har en sån bra midja på sig. Jag kommer bara lägga fibrerna så att de blir lite mera parallella. Det kan jag göra med bara händerna. Och forma det i
En del vill ha häcklorna till sin hjälp när man gör det här. Eller att man kan använda ett par gamla kardor för att göra fibrerna parallella. Och blångarnet är för mig ett ta tillvara garn. Man ser också att det är ganska olika längd på de här blånorna. Så, då tar jag och lägger dem så att mitten på blånorna kommer runt om. Och för att det ska knyta riktigt bra så brukar jag använda ett litet tyg runt om det hela. Och så tar jag ett snöre och knyter om det. Och då är mitt fiberfäste klart som jag ska ha när jag spinner på slända. Det finns många olika typer av sländor. Men såna här typer av sländor finns ganska många bevarade på museerna. Och det är sådana som har varit vanliga på 1700-1800-talet att spinna på. Och de kallas ibland för linsländer därför att de har små taggar på sig. Lingarnet blir gärna lite glatt. Och för att inte då garnet ska åka av som man har spunnit här på så är det de här jacken på. Och det roliga är att tittar man i museisamlingar så hittar man sländer av den här typen så har man nästan alltid lindat några varv med ett lingarn eller ett hampagarn för att just visa att det är det de används till. Men en sån här slända som har helt slät, den går också att använda utmärkt att spinna med. Den här sländan har en krok och jag bara hakar fast i kroken. Och nu tänker jag spinna så jag sätter igång den med fingrarna. Och då vill jag ha den medsols. Sen så rullar upp dem som en 8 på mina fingrar. Så att jag håller tråden sträckt hela tiden. Knyter fast den på sländan. Man kan sätta igång sländan på väldigt många olika sätt. Och den här gången har jag valt att sätta igång den med fingrarna. Och sätter jag igång den med höger hand, då är det naturligt för fingrarna att sätta fast den så att den går medurs. Men jag kan också sätta fart med den med benet. Och den brukar vara bra när man blir lite snabbare på att spinna. Men då vill jag göra snodden på garnet åt andra hållet. Så vilken snodd det blir på min tråd, det har att göra med vilken hand jag håller sländan i. Och vilken metod jag använder för att sätta igång sländan. För att få ett fint jämnt garn när man harvlar upp det så kan man låta det gå genom lite vatten. Och det här är varmt vatten och sen har jag stoppat i lite av mitt linfröavkok. Man kan också ta några linfrön som man stoppar in. Jag sätter fast tråden på min härvel och sen börjar jag härvla. Och genom att tråden går genom det här linfrövattnet så kommer tråden att jämnas till, den kommer att sträckas ut. Det kan vara partier på tråden som har lite extra knorr på sig. Och i och med att man sträcker på tråden här så kommer den där knorren att fördela sig över en längre bit. Och då får man ett jämnare resultat. Ja, och här så har jag en keramikskål med en liten ögla. Man kan också göra så att man tar en stor kastrull och så stoppar man ett lock som har ett handtag på sig. Och så stoppar man genom den. Ett annat sätt att blöta ner tråden, det är ju att ta en liten svamp som jag doppar i det linfröavkoket som jag har. Och sen så låter jag tråden gå igenom. Så knyter jag ihop första och sista tråden med varandra. Så. Och sen får den stå här på härven och torka. Och när den är torr så kan jag sen ta upp den. Ett annat sätt att härvla upp garnet, det är att använda ett härvelkors. Jag brukar knyta fast den i mitten ståndaren. Då vet jag vad jag ska ha den.
Så, nu ska jag börja. Ta den runt om här. Och det går ju utmärkt att göra en härva med garnet torrt också. Men det blir alltså inte lika glansigt om man väljer det torrt.